kan få fyra valpar och behöva ställa något där. Kolla med Jocke. Ja. Det är precis som allt annat. Du kan lika gärna ligga på rygg som du kan ligga på magen. Jag hoppas, för jag har varit hela vägen till Italien. Och vilket tyngd är det på? 28. Så att, ja, jag vet att det kan vara svårt att se. Det brukar. Ja, men vi får raka. Antingen så börjar, eller så börjar vi och ser vi då så ser vi och så då behöver vi inte hålla på. Ta en halvfoder i alla fall. Ja. Nej. Vilket man får följa dem så här från. Ja. Oj. Ja, det ser väldigt glad ut. Eller hur? Titta, ser ni där? Ja. Lite hjärta som slår då. Ja. Mm. En i alla fall. Ja, så ser vi en under. Ja, jag ser två på den där bilden i alla fall. Kan ligga bakom varandra också. Precis. Titta, du är riktig tjejen. Hur stora är han? Ja, vi ska möta. Ja, där är ett hjärta. Oj, vad det slår. Mm. Härligt faktiskt. Ja. Blir Matte glad? En och en halv. Någonting från huvud till rumpa. Hennes förra valpa var väldigt små när hon föddes. Ja. Vi har haft två kullar. Nej. Ja, men på henne har vi haft en. Det är väl om det blir på natten, då har vi ju Vagamossen. Vi bor ju här. Ja. Men det är fortfarande relativt nära tycker jag. Precis. Det har aldrig varit någon förra kullen som vi hade på en annan tik var ju komplicerat. Och det är en hane. Skoja. Kaxi. Bra. Riktig öken. Kom igen, andas. Andas. Ja, Kaxi, bort med huvudet. Jag måste få... Nej, Kaxi. Håll i huvudet bara, Kaxi. Kompis, där har du. Kaxi. Jag måste få lägga på filten på den nu. Mm, inte gå för det. Thank you.
som du tyckte att du ska ha en vit fläck på på 438. Herbie, tror jag. Den fjärde vägde man lite lika mycket som henne. Tona så här. Saken. Simba. Simba, mannen. Simba. Oj! 958! Någon som vet den här som kom från smådjursavdelningen. Ja, men det blir intressant. Lite åt det hållet. Väldigt gnaskande på varann. Helt otroligt. Nalle Puh försöker sova. Kommer du förbi? Ska vi gå ut? Saker med. Stanna. Tasha stannar. Kan lägga henne till så hon kan lägga sig ner. Lilla! Jag tror i kameran hon har råd just nu. Det ser jätteläskigt ut.
kan. Ja. Ja, jag tillhör den där gamla sorten som Lars Ekborg humor. Bunt ihop och skoja. Alltså man ska fördriva för när han... Ja, men lite... Jag klämde på svansen, eller klappar på svansen. Ja, det var ingen pip i svansen. Jag fyller i lite till där sen, så att jag... Varsågod, det är ju den. Slut. Är det ja, ljud på också? Tycker jag. Ja, men det är väl härligt. Det är rätt val. Ja. Nu när ni får avgöra själva. Det är ju på SKK. På hunddata så kan man gå in och söka om man hittar honom. Lite välling kanske den. Ja, ni ska få en liten pås. Ja, ni har. Ja, vi har. Vi köpte den där du hade. Ja. Och sen, den där ska jag skicka in. Och sen är den här. Den är nog ännu viktigare. Och samma sak här om ni godkänner. Man måste godkänna det på många ställen. Jajamän. Skulle du kunna busa lite nu? Det känns bra, eller? Ja, nu är det bra. Här är du. Nej, jag gjorde lite kaffe. Men tack ändå. Vad har du gjort med svansen? Fått några bra kort på det i alla fall. Nu har jag varit så. Jag har en hel del.